Hej allihopa från Bristol i England skickar jag och lillebror nu en liten hälsning och säger tusen tack för att ni röstade fram rymdskeppet som vi har här bakom som bästa bilderbok i er bokjury i år. Vi är så himla glada och tacksamma över det och vi tycker det är så kul att ni tycker om böckerna om lillebror kanin, eller hur lillebror? Ja, så tusen tack. Det värmer oss ända in i hjärteroten. Och vi kan visa här lite grann också faktiskt vad vi håller på med just nu, jag och lillebror. Det är nämligen de nästa två böckerna som kommer nu i familjen Kanin. Jag vet inte om ni kan se det, men i höst kommer En flora och fauna och sen nästa äventyr med lillebror som heter Mumiens återkomst. Så håll ögonen öppna efter det. Men framförallt så ska ni ha jättestort tack för att rymdskeppet fick vinna er fina bokjury. Vi är så glada och vi skickar en stor hälsning och önskar att ni har en riktigt härlig sommar och att ni fortsätter läsa mycket. Stor kram, hejdå!